Ja, då sitter jag i Gamlestad och det blåser för mycket, så att jag tänker inte gå ända upp till meditationsplatsen. Men det är ju fint här också. Här ser det ut. Och jag får ju be då. Gode Gud, avlägsna mitt egots slaveri. För det håller på att driva mig till vansinne. Så gode Gud, hjälp mig. För det här klarar inte jag på egen hand. Alltså, det... Usch, vad hemskt det. Men det är skönt att vara här ute och gå. Och lyssna på lite musik. Och bara försöka och låta allting vara. För att mina tankar och känslor, de spelar mig spratt just nu. Och det de säger, det är inte sant. Det är ta mig fan inte sant. Så gode Gud, hjälp mig. För det här klarar jag verkligen inte själv. För ska jag göra det själv, då åker jag direkt till bolag. Och sen är det slut. Alltså. För så... Och det vill jag inte. Jag vill verkligen inte. Men just nu känns det galet i huvudet. Så då. Så här är jag. Jag ska vandra lite till då.